Välkommen till Lasermedicinska kliniken, ett stenkast från Avenyn i Göteborg. I en fräsch och personlig klinik erbjuder vi sedan mer än 10 år professionella skönhetsbehandlingar utförda av specialistläkare samt auktoriserad laserspecialist. I vårt breda utbud av behandlingar finns bland annat hårborttagning med IPL. Lasermedicinska kliniken har utsetts till årets Powerlight-klinik i Sverige. Vi erbjuder även hudföryngring, tandblekning, medicinsk peeling, borttagning av vårtor, fibrom och pigmentfläckar samt behandling av värk, migrän, akne, rosacea och ytliga slingriga kärl. Som certifierad Restylane- och Botoxklinik erbjuder vi även injektionsbehandlingar där vi enbart använder kvalitetsprodukter. I vår klinik finner du även exklusiva hudvårdsprodukter för känslig hud. Välkommen in!